Hallå, hallå där ute. Highland Park, älskare och Gordon och McPhail, älskare. Oj, nu täckte vi in många. Ja. Jag har ju, det har bredvid mycket Gordon och McPhail den sista tiden. Det är galet. Mm. Det är galet mycket som ges ut ifrån Gordon och McPhail. Och det är mycket galet mycket som tas in via symposium. Ja. Så att vi ska vara väldigt glada för det. För att det ger oss möjlighet att prova... Ofta väldigt bra whisky, ofta väldigt gammal whisky, och det är exklusiva grejer alltså. Så att, likväl det här, ja, eller som vi ser på bilden. Ja. Idag är det en Connoisseur's Choice, ja. Och det är en Highland Park, mm. 24 år. Ja, det är galet, 24 år. Det är inte ofta år, ofta man dricker 24 år Highland Park. Jag har inte känt dig i 24 år. Nej, precis. Så, men ja, det är galet. Destillerad 95. Ja. Är det här då? 55,2%. Mm, är det 167 flaskor? Ja, något sånt. Ja. 2295 kronor. Ja. Och den lanseras i början av september. Jag tror att den är utgiven redan när vi lägger ut den. Ja, det är möjligt. Men det är först i början av september. Ja. Så det här ska bli jättespännande. Ja, Highland Park. Ofta gillar jag Highland Park. Ja, jag har ju också en förkärlek för Highland Park. En förkärlek som har blivit naggad i kanten. Och det beror på deras sätt att promota sig. Ja. Men det är bara för att jag kan reta mig på det sättet. Ja, jag för också. Att, men samtidigt är jävligt bra sprit. De kokar bra sprit. Säga. Nej. Det De kokar bra sprit, men det är det här jävla vikingasnacket. Men samtidigt, så för mig är inte det här en Highland Park. Nej, det är som det står här på etiketten. Carefully matured in our own casks with spirit entrusted to us from Highland Park Distillery. Ja. Så det är en Gordon McPhail. Precis. Och där kan det ske under, i deras lagerhus. Oh, luktar jävligt så bra. Så galet bra. Och det här älskar jag hos Gordon McPhail. Det är aldrig att du blir slagen i ansiktet. Nej. Utan de bara smeker dig. Tonerna. Ja, det är, ja. Det är så underbart. Det är så vackert. Ja, det är... Det är en ganska påtaglig torvighet, ska jag vilja påstå. Ja, det är det. Det är en ganska pigg rackare, liksom. Den är pigg, och... Man kan aldrig tro att den är 24 år. Jo, på sätt och vis, men ändå inte. För att den är så pigg. Va? Så att du... Oh! Gröna äpplen. Ja, äpplen. Vad ska jag säga? Det är mängder gröna äpplen. Ja. Det bara står och tugga på lite pepprighet tycker jag också. Lite ananas, pepprighet, ja, ja. Blandat med gröna äpplen. Lite toner av kaffe tycker jag också. Ja, det är det. Lite djupt där är det. Ja. Det luktar ju helt underbart. Och så klart det vaniljen då. Mm. Mm. Här är intressant. I doften är det inte mycket röktoner. Men i smaken så finns rök. Mm. Som är en underbar ingrediens i smaken. Ja. Och ganska... Pepprigt. Pepprigt och ganska bitter ekighet. Mm, det är det. Den är galet god. Oj. Det här var gott. Och nu är doften så börjar det komma fram lite så här parfymtoner nästan. Mm, det gör det. Ja. Ja, det är lite floral. Mm. Ja, det är blommig. Blommighet, ja. Ja, blommighet som kommer fram, absolut. Ja, det känns ju att det här är ju liksom, det är ju ålder i glaset, det känner man ju. Jag upplever en viss sad smak, kanske inte ska säga. Vad ska vi kalla det? Malt. Maltsmak. Det är maltig grundton i den. Ja, lite så maltsöt. Ja, maltsöt man heter det, precis. Det är bara himmelskott, alltså. Så är det. Det är supergott. Ja. Det är ju den här Connoisseur's Choice-serien, alltså... Ja, det är med kärlek, den är framtagen. Ja, det är alltid bra. Ja. Det kan man ju vara rätt säker på om man köper en flaska där det står Gordon McPhail, att du får alltid bra whisky. Mm. Så är det ju. Ja, så är det.
Nej, det här var ingen undantag. Nej, det här var liksom ett... 55,2%. Jag har inte ens ett önskemål att vattna ner den. Nej, inte jag heller. Det är så himmelskt bra ändå. Ja, inte jag heller. Så, ja. Ja, köptips. Ni som gillar Highland Park kommer inte bli besviken. Nej. Fast, å andra sidan, det är ingen sherry i det här. Och Highland Park, ofta deras officiella utgåvor, är nästan alltid sherry. Ja, de har sherrytoner, absolut. Inget kraftigt, men de har sherrytoner. Men... Det här är ju... Det här tycker jag är godare. Så. Ja, jag håller med. Vad ska jag säga? Det här är jättegott. Ja. Vanligt tips. Yes. Köp tips. Till nästa gång. Slangen. Hej.